Nej, men det är väl en bra idé. Att, det finns ju jättemånga som har skitsvårt att komma ut. Alltså man känner sig riktigt jävla dum i huvudet när man sitter och pratar till en kamera. Men hej, jag heter Emma, jag är homosexuell. Eller va? Vad fan var det där för jävla dialekt nu? You're gonna catch the cold from the ice inside your soul. Every time she asks me, do I look okay? I say, hi, hi. Au! I want you to see it. Men fan vill ha någons sjukdom? Ja, men den gamla stilen har kommit igen. Säg till din fiende, säg till din vän. Den gamla skolan, den har kommit igen. Ta dig tillbaka till framtiden. Du är la god, hej så jävla god. Du säger du är gangster när du hugger ner din bror. Du är la god, ja visst men då. Ursäkta mig som frågar men när rymde du från så. Du är la god, hej så jävla god. Det börjar som ett skämt men det slutar som ett bord. Du är la god, hej så jävla god. Kapter behöver ingen presentation.